innan vi ska printa, så ska vi testa om vår 3D-modell går att printa, och om inte så kan den repareras. Vi går till den här Tools 3D som är gratis. Vi loggar in och väljer att ladda upp den fil som sparades från Blender i STL-format. Filen har reparerats och jag får ladda ner den igen. Cura är programmet som används för att ändra om STL-filen till koder som 3D-printen använder sig av. Och vi börjar med att hämta den korrigerade 3D-filen som jag nyss kunde ladda ner. Här ser jag hur länge printningen går och hur mycket tråd som går åt. Jag kan välja om innandömet ska vara solitt och ser hur mycket tråd som går åt då, eller om jag har den delvis ihålig. Efter att jag har bestämt mig för det här så kan jag spara filen till minneskortet som jag lägger i Ultimaker, och kan efter det här starta printningen med modellen som jag själv har gjort.